Ska vi se här, då är det Sollentuna mot Brommapojkarna. Började för någon minut sedan. Krigar där! Charlie, titta bakom nu! Ställ upp oss! Ställ upp oss! Charlie, backar du! Måste hem! Måste dit! Ska jag säga, det står 0-0 mellan Brommapojkarna och Sollentuna. Ja, bra tänkt! Det har gått 3 minuter på matchen ungefär. Lite senare med att starta. Bra Erik! Tydliga löften killar! Löp in! Ja då! Ja då! Härligt! Då är det 1-0 till Sollentuna. Bado! Då är det 2-1 till Sollentuna. Kom igen nu BP för fan, höj er! Kriga över svarta, kom igen nu! Tänk på positionerna! Vinner vi den? Vinner vi bra! Hela vägen! Kom igen nu! Clean, Charlie! Bra, mycket bra! In Charlie! Välkommen! Kom igen!
Filip. Marcus, knyter du en dubbelknut där så den inte går upp. Hem! Måste springa bara då? Vad är du med? Hela vägen, där är det. Hela. Bra! Då är det 2-2 mellan Sollentuna och BP. Ja. Charlie! Bra Melker! Måste markera. Jakob Gabbe, gör den burger nu. 3-2 till Pepe. Gör den burger. Malcolm, spring! Bra Filip, får du gå på där?
Charlie, hemåt! Det är 4-2 till Brommapojkarna. Balkon lite ditåt. Lite. Oh. Det gör inget. Bra Bille! Vi står här uppe, jag får låta här. Antingen löper du på ytan, eller så droppar du ut. Förstod du vad jag menar? Han kommer inte gå upp lite och vill visa vägspel. Och han kommer gå på samma sätt. Så då måste den här, nu står du där. Vill du ha den här? På dig! Och Sollentuna! Charlie vill byta. Charlie! Högerback! Charlie! Drick lite vatten och vila nu. Får energi. Nu då. Bra press! Lalle med! Vi tar upp minus barn och
Ja, Malcolm! Det är din bilda. Jag bra Malcolm. Bra Bille! Kör snabbt! Kör snabbt! Bra! Kör på djupet! Kör! Affe! Bra tänkt! Ja, vinner vi affär! Ja! Gå, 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 gå! Följ med, Bado! Följ med, följ med, följ med! Åh! Härligt! Då är det 5-4 till BP. Malcolm leder. Rebilal, orka med honom. Teknitten. Då är det 6-4 till BP. Gabbe, vänster bak. Charlie mitt, Lia, Fia. Spela vänster. Höger. Bra, kör vana. Bilal, Bilal! Snabba pass! Malcolm, pris! Ja! Kolla hem, Bilal, kolla hem. Bra, Erik! Bra,
Charlie, följt oss! Bra, Ville! Bra, visa dig, Malcolm! Visa dig! Häng med upp! Orkar vi flytta över Malcolm? Gå Filip, hela vägen hem! Hela vägen hem! Filip! Vill du ha Filip? Jag går! 7-4. Elias, Charlie! Matchen slut, 7-4 till Bromma pojkarna.